Folket i Hollywood kan verka lite speciella ibland. Gör man det på fullmånen, då får man en extra effekt. Gud vad det flöde. Men de är precis likadana som alla andra. Är det någonting jag gillar så är det arbetande män. Det skulle vara coolt att stå naken där. 19 år yngre man. Ni ser det. Are you kidding me? Svenska Hollywoodfruar tisdag 21.00 på TV3 via Free och via Play.